Vi blir riktigt till den naturen här så visste det att i staden Atlanterhavet är det öliga kallt. Vi tar man kommer ut för Labrador här och Labrador-strängen kommer i mellan Grönland och Kanada och till rättliga kallt där. Och det visste jag av. Så jag säger att vi till färgen hade några särliga underkläder som var rättliga och kört under nu så var det höjt. Och tar blev också spänt på det här och vill prova det. Så jag har sett vem är andra privare i Skottland till ett landa och tar dem till öl överallt. Och vi tvingar Marie Klein här i Klaxvik och vi har fått spann det och hon ska överallt. Stora tack för det att hon är alltid nu rätta tror om vanliga. Att det är släkt till ofta. Så utanför skolkläder så är det rättligt svårt att låta det. Vi lägger upp till kulturbänkar mitt i natten och i att här ödsmån och det var rättligt kallt. Och så checkar vi öliga kallt och det är inte lätt att lögna som tittar exakt. Hon räddade Lysfjall så det kunde äta hos kallt där. Så det var öliga gott att ha först underkläder. Vi såg det sommarturer, vi var rätt vatten och i två veckor nästan. Utjakt var vi vatten av tåg och så fick man ett bra till bor och inte tagit mät. Så man ser att det är vatten i flera veckor. Här var det inte först underkläder otroliga. Så det är inte förstått lite att sitta i opinionen, det var ett 100%.